Det här är en liten film om saker som finns i de flesta kemisalarna. Vi börjar med själva laborationsmaterialet. Den här grejen heter E-kolv och den använder man för att blanda saker i. Här är bägare, de finns i massa olika storlekar. Den här lilla grejen heter urglas och det kan man ha och samla upp olika grejer på eller lägga grejer på. Och det här är en tratt. De här kallas för glasskålar och finns i massor med olika storlekar. Och man brukar röra runt med något som vi kallar för glasstav. Det här är ett provrör som jag håller i med en provrörshållare. Och här är fler provrör som står i ett provrörsställ. Vi har mätglas också i massor med olika storlekar som är graderade för att man ska kunna mäta. Och det här är en pipett. De kan vara vassa längst ut så där ska man vara lite försiktig. En droppflaska funkar ungefär likadant som en pipett. Sen har vi lite olika typer av skedar. Och även någonting som kallas för spatel. Det här är en smältskopa som man använder för att smälta till exempel metaller i. Och det här är en degel som man också ofta använder till varma saker. Och här har degen fått ett lock på sig. Vi har en särskild tång för att hålla deglarna med. Den heter förstås degeltång. Då håller man degen så här med den. Det här är en porslinstriangel som man kan ha för att hålla fast en degel om man till exempel har den ovanpå en trefot. Den här lilla grejen heter porslinsskepp och den kan man stelna metaller i som man har smält. Det här är en trefot och ovanpå den lägger man ibland ett trådnät på det här sättet. Det här heter mortel som man har för att mal sönder grejer eller krossa grejer i. Det här är ett stativ med muff och hållare. Den som sitter längs med stammen, eller vad man ska säga, heter muff. Och det här är hållaren som man kan nypa fast olika saker i. För att värma saker använder vi ofta värmeplatta. Ibland har vi en sån här brännare. Just den här har brännaren och gasolflaskan i samma grej. Och här kan det också vara att gasolflaskan står bredvid och så är det en slang till brännaren. Brickor har vi under när vi labbar för att det inte ska rinna ut i onödan på oss och på bänken. Sen finns det säkerhetsutrustning också i en labbsal och den är viktig. Man har alltid skyddsglasögon på sig. Och ett förkläde för att skydda kläderna. I kemisalen finns också alltid en brandfilt som man använder om någon börjar brinna eller något. Och en nöddusch som man drar i den där triangelformade saken. Eller stampar på den på golvet, pedalen, eller drar i kedjan. En ögondusch ska också alltid finnas. Som man trycker på så börjar den spruta. Så här ser det ut. Man trycker på den stora knappen till sidan av nödduschen med sin hand eller så gör någon kompis det åt den. Och så sätter man ner ansiktet i de här strålarna så att de här gröna bollarna är vid ögonen. Om man sen ska transportera sig någonstans tar man med sig ögonspolflaskan och droppar vidare i ögat på väg till sjukhuset.